Varmt välkomna till denna unika discgolfproduktion som vi kallar Juniorer vs Legender. Och det här är då batalj nummer två som tar oss till Järva discgolfpark. Där vi ska göra upp, det ska göras upp mellan två juniorer och två legender. Vi har Marcus Källström och Åke Wallbäck som representerar legenderna denna gång. Och Elias Gripler och Max Ringbom i vanlig ordning som är våra juniorer. Jag heter Sebastian Juliadis och med mig har jag min kompanjon Joel Helgesson som vi ska ta igenom de här 18 härliga Järvahålen på bästa möjliga sätt. Hur är du taggad, Joel? Oerhört taggad. Och det finns ju inte en bättre start på den här tävlingen än hål 1 från Masterslingan i European Masters. Det är alltså ett hål på strax över 300 meter. Förmodligen ett av de längsta, om inte det längsta, i Sverige. Och det hade varit svårt att välja ett bättre startfält till att utmana det här första hålet. Det är alltså, man börjar på driving ranchen. Så har man ungefär 140-150 meters drive för att ta sig helt öppet inför sitt andra kast. Där man ungefär har 140-150 meter till. Avsluta relativt skarpt vänster. Först på tur har vi Åke Wallbäck. Och ni som är bekanta med Järvabanan, ni känner igen den här platsen, men kanske inte har sett just det här Järva, eller Masters layouten då, som vi spelar denna gång. Mycket utmanande 18-hålsslinga och det är blå korgplacering, vilket är den svåraste på Järva. Så att, vi ser fram emot en utmanande runda för de här paren. Och det är alltså pargolf best shot vi spelar. Eller som spelas. Vi sitter ju här i soffan och har det gött. Marcus Källström som kan kasta långt. Lägger ut en fin hyzer som ser ut att komma tillbaka till mitten av fairway. Och, bra kast. På tal om att kasta långt så har vi även Max Ringbom och Elias Gripler. Det är ju de som utformar sig till att vara juniorerna. Men ack så mycket kraft. Ja, det är ju inget juniorigt i hur de kastar då, om man ser till längd då. Om man nu skulle tro att juniorer kastar kort, men de kastar antagligen längre än dig som tittar och mig som sitter här. Och Elias får på en ganska bra drive. Den flippar upp precis som man vill, tror jag. Kanske lite mycket höger, men vi får se vad de har för titt därifrån. Ja, en bra start för båda paren skulle jag vilja säga. Och det spelas ju som en par femma idag. Man kan kalla det vad man vill. Man kan sätta den på tre eller fyra eller fem kast. Men det är en par femma idag. Det har varit en par fyra i tidigare Masters-tävlingar. Och det börjar väl som en par femma där också. Kanske inget jättelätt kast för Åke här med sin vänsterbackhand. Han lägger en safe för ett inspel mot korgen. Jag tror att Marcus har lite större möjligheter att ta sig lite närmare korg med sin fina backhand hyzer som han gillar att kasta. Fina bruna kläderna har han på sig också. Lite partiska just i den bemärkelsen. Men det är faktiskt tre bruna medlemmar av fyra i det här kortet. Ja. Det ser bra ut, den kommer väl lite tidigt där filen, men de kanske har en titt på korgen. Vi får se vad de kan hitta på därifrån. Det är väl en 13-15 meter ifrån, men det är ju ganska mycket björkar där som ni såg. Så att det, man kan ha en bra titt eller ingenting alls nästan. Men någonting borde de ha. Och här har vi då Elias Lai och Max försöker sig på att ta sig mot korgen. Men lyckas få lite för mycket turn på just den där disken. Jag är väl inte jättenöjd kanske med den där approachen. Nej, det ser ut att blåsa lite den här dagen och jag skulle tro att vinden tog tag i den lite och gav den ingen chans att komma ur det, så att säga. Se om Elias kan läsa av det och göra nödvändiga anpassningar. Ja, möjligtvis lite för väl anpassad. Ja, det kanske var så att han tänkte att den här ska jag inte flippa över och så. Fadar den ut lite tidigt istället och lämnar dem med en 20 någonstans meter putt, möjligtvis lite närmare.
De här två juniorerna är ju inte, ovana att sätta långa fina puttar, så att de, tror säkert på att det här ska vara möjligt. Även om Max gjorde ett, ja, ett helt okej försök, men var aldrig riktigt nära. Oh. Den trodde han på, det såg man. Men ja, inte de rätta marginalerna den gången. Ska vi se vad legenderna kan göra med det här kastet. Ja, om juniorerna är, vassa puttare innanför eller utanför cirkeln, så är det här två legender som definitivt har det som en styrka, skulle jag vilja påstå. Mycket bra puttare båda två. Ja, inte riktigt kanske den spinnen han var ute efter, men ja, han ger i alla fall Åke klartecken att gå för. Ja, känner in steppen. Åke gillar ju sina stepputtar från den, det här avståndet. Så får se om man kan ge den en bra, försök. Så ja. Inget snack om saken. Liten lätt anizer och ja. Måttligt nöjd med den där. Måttligt nöjd. Ja, det är skönt. Kul att se. Fokus. Och rätt i mitten av kedjorna. Bra höjd. Ja, ingen snack. Mycket bra putt. Och så har vi en eagle direkt för legenderna då, som tar ledningen i matchen mot juniorernas birdie. Men en, godkänd start för båda, helt klart. Ja, det är ju svårt att göra mycket bättre start än det där. Mm. Ja, de får till och med godkänt plus då, får vi säga. Ja, redan efter första hålet sätter de press på juniorerna. Ja, det är svårt att veta exakt vad den här, match betyder för, de båda paren. Men jag skulle vilja tro att det är en hel del prestige att vinna en sån här match. Framförallt kanske för legenderna. Jag tänker att juniorerna har, kan spela lite mer avslappnat. Ja, precis. Eller som du säger, juniorerna har kanske inte riktigt lika mycket att förlora, om du ska säga det. Nej, men precis. Ja, då är vi på hål 2 här då. Hål 26 för er som spelar originalbanan och känner igen den så. En par 3 då på 104 meter, men som ni säkert känner till så spelas det betydligt längre än 104 meter om man vill ta sig upp till platån där, korgen där tittar fram då i den här lilla gluggen. Som är ett bra, ja, som är ett bra riktmärke att sikta på då. Det är väl ungefär där man vill komma igenom eller strax över de där buskarna, trädbuskarna. För att landa förhoppningsvis någonstans, ja, nära korgen, men då har man gjort ett riktigt bra kast. Så att, återigen, det krävs en del power för att komma hela vägen fram. Och ofta kan man även se en forehand som då kanske blir lite mer likt Åkes kast. Där man liksom försöker träffa då slutningen här av, backen upp mot korgen och försöker, ja, kräla sig upp då helt enkelt mot korgen. Men precis så. Ja, Åke gav väl dem en, liten luck. Kanske från en 15 meter någonstans uppför. Marcus är ju inte helt ovan vid att kasta en, fin hyzer flip då, som jag, tycker att det här kastet, ja, mår bäst av. Jag är beredd att hålla med. Och det ser ut som han har gjort det ganska bra. Den behöver komma över där. Ja. Mycket vackert gjort. Ja, de är nöjda i alla fall. Det är svårt att se exakt var den stannade, men om Marcus blev så pass nöjd, då tror jag nog att den är relativt nära korgen. Och nu ligger pressen på Elias Gripler och Max Ringbo. Ja, de vill inte tappa. Ja, nu vet vi inte exakt var legenderna ligger, men riktigt hål. Och den är lite låg. Den tar sig igenom. Ja, det gjorde den. Det skulle jag vilja påstå att man inte ser jätteofta. De går igenom så där rent. Ja, Max är ute och snubbla till lite eller något. Ja, det där är betydligt vanligare resultat när man träffar den där trädet. Ja. Är det en busk eller ett träd? Det är träd, va? Träd. Okej. Ja, då har vi Marcus Drive då. Ser väl ut att vara en 6-7 meter kanske max. Det betyder att Elias tog sig ännu närmare då.
lite off än så länge i puttarna, men det är... Vem vet hur mycket han värmde upp inför. Han kanske kommer igång. En liten pirouette senare och så ligger den i korgen. Ja, den det var en sån här 50-50, va? Kunde precis lika gärna hoppat ut som stannat i, men... Ja. Den är i. Det var riktigt snyggt. Bra birdie av legenderna. Och de har ju startat på bästa möjliga sätt, kan man säga. Ja, det kommer krävas mycket för att stoppa dem. Mm-hmm. Så, tack Max. Marcus har drivat fint och Åke har ju visat vad han kommit för att göra med puttarna. Och Max tänker in en fin birdie. Så att, ja, starkt, och, starkt med två bra birdies på det här hålet. Det, då har man gjort något bra. Kommer vi då till Masters-hålet nummer 3. I vanliga fall så är det här nummer 27, tätt följt efter hål nummer 26 som precis spelades. Det är 103 meter. Det finns väl egentligen inga kast man inte kan göra på det här hålet. Det finns forehands är väldigt populärt. Höga turnovers med midranges är populärt. Det finns även en hög hyzer över buskarna och träden här tidigt. Och även uppe i mitten. Så vi kommer förmodligen få se lite olika kast nu på det här hålet. Ja, men jag kan tänka mig det. Det är väl kanske Åke på förhand som man känner att han kommer lägga en backhand hyzer. Utan några konstigheter. Om den kan miss... Ja, den blev uppkäkad av... buskträdet. Ursäkta min okunskap med. Arter av diverse växtligheter. Ja. Precis. Den ser ut som en buske, men den var stort som ett träd, så att det är ja. Men åter till discgolfen då. Se, Marcus har ju definitivt en backhand på gång och ser ut som något lite långsammare då än midrange av något slag. Det känns ganska tydligt vad han är ute efter för slags kast. Han kollar upp. Kanske inte riktigt till släppet tillräckligt högt. Den flippar väl inte riktigt ordentligt. Och där hittar han tyvärr OB. Mm. Ja, det blev inte alls som han tänkte sig. Uppenbarligen. Och Elias tycks kasta forehand. Elias har ju en väldigt fin forehand. Den är både långt och med akkuratess. Och det känns inte helt otippat att han ska lägga en forehand på det här. Det känns som det säkraste kastet på honom. Med tanke på öppet där på vänstersidan där. Och den flippar upp fint. Och lite väl snabbt där mot... klarar precis OB-t. Den kommer ju ganska snabbt där om den får lite skip och kanske en rull. Men det är mycket fint kast av Elias. Den är inte långt ifrån korg. Nu ska vi se Max här ifall han kan leverera på backhand. Ja, var nog precis det där Marcus var ute efter, men ja, kanske lite tidig. Turnar över lite snabbt där, ja, precis. Så ett mellanläge på Max och Marcus driver hade varit perfekt för den typen av kast. Hittills mycket glada miner i kortet. Vi får se hur nervositeten påverkar detta. Mm. Det är kul med lite bra stämning, men jag tror också att det är mycket prestige på spel här. Ja, en bra layup kan vi säga då. Så åker grönt ljus. För att citera Elias Gripler. Ja, precis. Shout out. Undrar om man sa det där till Marcus. Jag tvilar på det. Det är kanske lite tidigt i rundan för att börja med cyklingar, men man vet aldrig. Jag hade gärna sett det hända, men ja, nu hörde vi ingenting, så vi får väl bara spekulera. Får vi se om Åke kan vara 2 för 2. Ja, lite längre den här gången tror jag. Men, det
riktigt bra försök. Tar vi en till titt på där. Ja, han är som sagt vass på de här av, ja, 15 meters avstånden där, plus minus några meter. Det gäller ju att tro på att man ska sätta dem från det avståndet. Jag kan tänka mig att Åke tror på det ganska ofta. Och även sätter dem ganska ofta då. Ja, tråkig miss där från Max. Men, ja. Möjlighet för Elias då att visa att han kan putta också. Ibland är det ju skönt att man har varandra. Mm-hmm. Ja, bra gjort Elias. Den var viktig. Har vi utjämnat i matchen här då? Minus tre för båda paren efter tre spelade hål. Ett litet flin där också. Ja. Ja, där borta är nästa hål, ja, men ni ska upp en bit till vänster först då. Och då har vi då hål nummer 20 då på originalslingan, hål nummer 4 här på masterslingan. En par 4, en dogleg höger, har vi OB på hela högersidan som ni ser där. Skulle man hamna där så har vi en droppzon längst till vänster i bild, ungefär där någonstans till vänster i bild. Ja, som blir då ett rakt kast från droppzonen i sådana fall, rakt mot korgen. Så korgen är, ja, kanske 40-50 meter från, ja, från Sweet spot som är, ja, där kameran fokuserar på nu. Det är väl ungefär där någonstans man vill landa med sin drive, skulle jag vilja påstå. På ett riktigt signaturhål av rang. Ja, men verkligen, det finns ju några sådana på Järva, och det här skulle jag också säga definitivt är ett sånt. Det finns ju också en liten sneaky route där om man är aggressiv. Kanske inte lämpar sig för singelgolf då, eftersom det är väldigt, ja, turbetonat, skulle jag vilja påstå, att ta sig in genom träden på högersidan och gå över all OB. Men vem vet, vi kanske får se något sånt försök här på hardgolfsdags. Jag vet att jag har sett Max kasta något sånt kast när han och latchat lite och gjort det riktigt bra, så att jag vet, han vet att han kan i alla fall. Frågan är ju, är det något man går för första kastet? Mm, såg inte. Ja, oh, nej, det är en perfekt spelad hyzer. Oh, ja, det är verkligen, ja, ganska lite marginal, men förutom det var det ju helt perfekt. Det är ju där man vill landa om man får välja i princip. Svårt att landa mycket bättre i alla fall. Här ser det ut som vi har en... Här har vi det aggressiva spelet. Genom, säger Elias. För han vet att det krävs. Det krävs lite tur. Och, ja. Tveksamt om det lyckades. Men de har ju max drive och det blir inte mycket bättre än så. Så att, helt rätt av Elias att försöka, tycker jag. Ja, ett relativt läskigt hål som vänsterhänt, kan jag tänka mig. Man vill ju verkligen inte fade ur tidigt. Nej, det säkerställde Åke där och flippade över lite för mycket istället. Men den skulle kunna vara i spel ändå, där den ligger. Det handlar väl lite om hur man hamnar, ja, bland buskar och träd. Men... Och här ser det ut som en midrange från Källström. Ja, den behöver fejda nu. Nej, det var definitivt en midrange så som den flög. Och, ja, inte alls som man hade tänkt sig. Så då blir det Åkers drive de får spela på då. Då får vi se hur den ligger till. Och det är lätta juniorsteg här. De vet att de har gjort precis vad de ska. Och Marcus känner av kameramannen där, eller om han zonar ut. Jag har svårt att zona ut. Ja, det där ser ju jättebra ut. Ja, den rullar lite. Curlar upp precis bredvid korgen. Fantastiskt kast. Ja, här står de och dividerar ifall det var bra eller inte. Det kändes bra, säger de, men... Det kan vara klurigt där inför pargolf då. Man vet inte alltid exakt hur man ligger till. Och... Nej, man ser ju inte riktigt hur det ligger, ja, vad som ligger där bredvid korgen. Och den kan ju lika gärna rullat ner 20 meter till vänster. Så
Så det är frågan, vill man springa dit och kolla eller vill man köra på? Köra på tror jag att han tänkte. Jag tror det, va. Sen är frågan om man gick för korg eller om man ville bara lägga sig nära. Ja. De har i alla fall bokat sin birdie, det är något som är säkert. Hur tror du Elias tänker? I det här läget tror jag han tänker nära korg. Med gärna en liten chans på att gå i. Men helst nära korg. Helst i korg. Ja, jo. Men jag tror inte han kände sig överaggressiv där, utan ja, säker upp birdien var nog prio ett. Men nu tror jag att de vet precis var de ligger. Och use the force. Max får tips om att använda kraften. Vilken kraft? Ja, kraften. The force. Finns bara en. Det blev lite mycket. Ja. Kraft. Det var det. Men ja, han visste väl säkert att Elias hade gjort jobbet. Och personligen så har jag svårt att leverera när, om jag spelar pargolf och vet att hålet är i princip klart. Så jag kan gå för det. Då tror jag inte det där riktiga fokuset infinner sig. Eller viljan eller vad det nu än är. Ja, enkel birdie för juniorerna och den lär ju bli lika enkel för legenderna. Så kanonstarten ser ut att fortsätta. Med 4 under efter 4 spelade hål. Kul att se. Men ja, förutom hål 2 på den här slingan så kanske inte är de svåraste hålen än på den här slingan. Så vi har mycket fint framför oss. Här har vi då njuren framför oss. Det är ett öhål. 84 meter, par 3. Ifall man missar ön så blir det droppzon. Och det kan vara väldigt skrämmande putt. Vi putt direkt mot OB. Träffar man en korkant eller så ställer sig ofta disken och rullar lite. Och det är hög risk att man går ut och får helt enkelt nöja sig med en 4 eller 5 som bäst. Verkligen, det är verkligen ett fantastiskt hål just att framförallt när korgen är där ute längst till vänster så utnyttjar man verkligen den här ön. För att det finns ett säkert kaste till höger om man vill göra det, eller annars är det ganska svårt att landa på den där lilla ytan vid korg. Den ser lite låg ut, den tappar fart. Ja. Landar de innan den där lilla upphöjda greenen, då är det väldigt svårt att hoppa upp till den, i alla fall om man kastar putter, vilket man ofta gör på det här hålet. Nu ligger pressen på Max. Kan han leverera? Oh, vad den dyker! Ah, det här ser inte bra ut. Oh. Där snackar vi viktiga marginaler. Ja, jag vet inte hur nära korgen den hamnade, men definitivt en birdie titt i alla fall. Och sätter någon pressen här på legenderna, legendarerna. Det här är ju en riktig... Ett hål det kan bli lite så kallade swings på. Ofta en 2 eller 4. Men ja, på just den här kortplaceringen så har man ju en del 3er också då. Och passa på att känna lite på olika plaster. Jag vet inte om man tänker, Åke, han gillar ju sin backhand. Och kasta backhand mot den här korgplaceringen är ganska knepigt. Ja, han försöker inte ens komma riktigt nära korgen, utan den ska landa safe. Och det gör den också på andra sidan green helt enkelt, så det är säkert en 20-25 meter kvar till korgen där. Källström, han verkar förbereda en Piranha, Birdie eller Polecat. en Dustlox disk, yes. Inte en berg utan av annat fabrikat. Ja, det är en gammal, hederlig, populär som jag personligen inte har kastat direkt, men en överstabil trögis. Ja, den såg riktigt stabil ut. Och... Ah! Det där har man ju sett några gånger och lika tråkigt varje gång. Såg ut att ha ett fint kast. Hade lite för mycket fart och ja, den här greenen, den fångar inte onödigt mycket där. Det är som kortast. Och här är då läget inför den tredje långputten på 5 hål. Mm. Så, ja. Frågan är om Åke går för det helt fritt eller om han... Ja.
Han har ju en fin puttstil med den han lägger lite anhizer på, så den landar ju inte jättelångt om man missar ifrån korgen. Därför vill vi lite tricks också för från Åkes sida. Ja, det, vi gillar ju sånt. Mer sånt, Åke, det är bara att köra på. Och Marcus har ju grönt ljus att gå för det. Ja, hoppas att han verkligen får till kraften här och höjden på den så att den sitter. Ja, det var inte helt, helt oävet, men lite höger och kanske lite låg. Det finns inte alls mycket att hålla på här, att komma dit. Elias är fokuserad ut. Oh. Ja, landerna vill han ha. Och nu, vi ser Max har ju, han har ju satt någon putt, missat någon putt på en hyfsat nära avstånd, så att nu vill vi se lite kedjor här. Ja, det hade varit en riktigt skön poäng för dem att få det. Ja, jag är inte van att se Max missa så där lågt faktiskt med det avståndet. Han brukar ju vara riktigt säker där. Men. Inga konstigheter egentligen. Ja, från ett signaturhål till ett annat då, om du frågar mig. Här har vi ett mycket utmanande par tre hål som inte långt ifrån alla kan skryta att de har gjort en birdie på. 140 meter och korgen står mitt på en kulle där som bara bjuder in till att försöka putta fram och tillbaka x antal gånger. Ja, kasta vägen i skogen och gå hem sen. Men det tror vi inte ska hända nu i alla fall. Det är väl som sagt 140 meter fram till korgen, så att du måste ju ha på en 125-130 meters drive om du ska ha en rimlig chans för birdieputten. Och, ja, den krämen finns ju de här grabbarna, det är ju helt klart. Men ska de leverera också? Tycker det är kul när man ser de allra bästa i världen kasta på European Masters, och då inser man ju att nej, det är inte lätt för någon här hållet. Nej, det har ju sina tänder, absolut. Det är ett svårt inspel ifall man inte riktigt tar sig tillräckligt nära, och det är långt att komma fram. Och det finns mycket risker med det här hållet. På tal om distans, och vi har ju sagt det tidigare idag, men i princip alla i det här kortet har ju kraften att komma fram. Ja. Verkligen, det ser ut att törna lite för mycket, och då nej, det finns sällan vägar genom den där delen av träden. Så nu är upp till Max här och ger dem något lite mer spelbart. Nej, samma sak där. Var det motvind eller var det lite felsläpp? Se om legenderna tar en wind read här och anpassar sig. Eller om de bara gör som de tänkte från början. Ja, mycket fin drive. Ser fint ut. Ja, det är ju lite kvar till korg, men det är ju jättefin drive. Och där, det nöjer man sig bra med. Men jag tror nog Marcus vill ge dem ännu lite mer om möjligt. Han är ju lite av en heiserflippmästare. I alla fall inom svensk discgolf. Utan tvekan. Och ja, det här kommer han försöka landa nära korg, det är ingen snack. Han får inte riktigt på flippen där som man kanske är ute efter, och hamnar lite vänster där. Förmodligen relativt nära björken där på vänster sida. På tal om distans så kan vi ju nämna att Åke har ju en gång i tiden, 1993 då för att vara exakt, kastat 186 meter med en DX-whippet. Det är ganska anmärkningsvärt faktiskt. Det är väl en motsvarande speed 6, tror jag man säger. Och ja, känn på den hörni. Ja. Ja, det ser ut som en riktigt bra... Ja, det där händer ju gärna på den där greenen. Men den landar väl nog relativt nära korgen då. Säkert en 5-6 meter här. Jättefin approach av Elias. Det ska ju inte vara något problem för dem att sätta den där. Det kan jag inte tänka mig. Det tror inte jag heller. Så ja, Max kanske kan landa lite närmare eller ja, lite längre. Något liknande. Ja. Jag tror de tar Elias putta ändå så de slipper putta ner för backen. Det är ju inte så fördelaktigt om man nu skulle råka missa.
Om vi kollar noga här så kan vi se att det där är en birdie han håller i handen. Är det en birdie? Birdie disk alltså. En sånt här så kallat dustlock. Kan det bli en birdie? Oh, den hade linjen definitivt. Ja, riktigt fin. Fint försök. Jag tror väl inte att Åker kommer gå för det här på samma sätt. Det... Nej. Man kan väl förvänta sig en layup. Ja, möjligtvis någon liten lite högre mini run som helikoptern ner mot korgen, men nej. Inte så hög. Man är ju inte en legend utan att ha erfarenhet, så är det ju definitivt. Och har man erfarenhet så går man inte för det där kastet i det läget. Och jag menar, par på det här hålet är ju generellt sett inga konstigheter. Det är ju sällan man tappar kast med par här. Inte ens i pargolf. Och ja, vi är ju alltså på Järva discgolfpark som ingen har missat. Och i talande stund så är det är ju lite sorgligt när vi ser de här bilderna. För att just med det här hålet och hålet innan och hålet kommande hål här. Ja, har ju mer eller mindre försvunnit. Och som ni säkert känner till så är det ju en begravningsplats som håller på att anläggas här i talande stund. Och det är ju en tragedi i alla bemärkelser. Men därför är vi extra tacksamma att vi får njuta av den här sändningen, den här tävlingen. Och ja, se lite högklassig discgolf på världens bästa discgolfbana år 2020 då. Ja, då missade vi att prata om det här hålet då, som är en väldigt klurig par 3, 120 meter som ni kanske såg, men kräver ett väldigt tekniskt utkast. Gärna någonting lite halvflippigt på en hyzer som ska, ja, Elias gjorde inte alls vad han hade tänkt. Och det är ju väldigt lätt hänt. Ska vi se om Max kan förbättra lite nu. Rätt in i det som går att träffa i princip. Och den där käkar ju upp mycket disk, har man själv erfarit. Men det är en jättesvår två att skaffa här generellt sett. Ja. Det var inte riktigt vad man var ute efter där kanske, men... Nej, kunde varit värre. Som tur är de två. Och det här skulle jag vilja påstå är ett kast som passar Marcus kast i väldigt bra. Som sagt, det måste vara en del hyzer, men den får gärna flippa upp lite och fortsätta rakt efter den första kurvan. Det ser bra ut. Ja, det är så man vill göra. Det ser ut så. Ah! Jag kan ha klippt någon liten... Litet löv eller gren där uppe på högersidan, så att ja, de fick nog inte så mycket distans ändå. Ja, inget dumt försök av Åke. Den trodde han nog på lite där. Marcus känner nog att jag vill också göra ett bra försök. Med sin piranha, maybe. Det ser så ut. Mm. Man kan ha lite olika. Ja. Inte så tokigt, men aldrig riktigt nära heller. Så att... Ja, ligger väl där borta på varandra. Precis. Ja, tror Elias går för det här då. Ja, han kommer ge ett gott försök. Åh! Puh! Kändes som den tappade lite precis innan. Tog vinden ner lite. Och vi ser ju att det ser lite blåsigt ut. Ska även ha spöregnat väldigt mycket precis innan rundan också. Möjligtvis dagen innan. Jag är lite osäker på detaljerna, men... Det ser ut att vara relativt fina förhållanden den här dagen i alla fall. Och Max får inte riktigt till birdie-försöket som man hade hoppats på, men ändå. Ja, lite jobb kvar för Marcus Åke.
Ja. Och nu tror jag Marcus är rätt sugen på att sätta en sån här 6-7 meters putt. Ja, det känns som att han behöver sätta en lite längre putt bara för att få saker att börja sätta igång det. Ja, det där är vi vana att se. Stensäkert, det är ingen snack om saken. Och det är ju en putt han ska sätta. Så att, ja. En lös tapping från Elias sida. Då har de pausat det här höga, det här våldstrycket de började rundan med birdie, birdie, birdie och någon igel där också. Så har de, ja, har vi haft några par här i rad. Det är som sagt en väldigt svår slinga som tar oss till hål 8 då. Original hål 24, 205 meter par 4. Det är väl ungefär kanske 120-130 meter till sweet spot här. Någonstans här vill man landa. Och ja, för ett möjligtvis forehandingspel eller en backhand turnover om man är högerhänt till korgen som vi ser där borta där vi har spelarna som går OB hela vänstersidan från start till mål i princip. Längs den här dogleg hålet och ja, ett av Järvas svårare hål på originalsträckan skulle jag säga. Sen på Masters har vi ju som bekant inga svåra hål, men ja, det här är ingen gimme. Undrar om han som stod och puttade där kände lite extra press för att det kom en liten så flygande maskin plötsligt med en kamera på sig. Undrar om han visste vad det skulle användas till. Ja. Ja, ett populärt play här, kasta en roller. Kan man ju få den här extra högersvängen också mot korg. Oerhört aggressivt. Ja. Ja, men det gjorde han bra, Elias. Lite kortare än ja, idealt då, men den såg ut att ändå ha en del distans. Och här står Elias och gör det han gör bäst, försöka övertala folk till sista minuten beslut. Gärna av den aggressiva arten. Precis, gärna av den aggressiva arten. Ja, genvägar, precis. Det finns en sådan här på högersidan. Sen vet jag inte om den är... Ja. Den finns ju där, den är ju säker. Man tar ju OB ur spel. Nu vet jag ju inte det Max var ute efter, men jag vet att det är en del som går den vägen. Och har man en tillräckligt stark arm så kan man ju faktiskt sätta en hyzer och komma till sweet spot där också. Jag körde en tävling med Henrik Jakobsson när han visade den linjen. Jag följde tätt på. Vi båda låg i princip i sweet spot, men det är en 100, som vi sa tidigare, 120 meters hyzer ungefär, så det är ju inte ett lätt kast heller. Nej. Man ska navigera sig in där på andra fairway och ta sig fram. Definitivt vanligare att gå den vanliga vägen, så att säga. Ja, den där behöver nog komma ner nu. Ja, annars riskerar den OB. Ja, den fick ju skippen också. Ja, den där är definitivt OB. Han kan ha klarat sig från ett smutsigt bad för sin gula disk som man verkar tycka om, men ja, OB var den. Så får de ta Åkes lite stökiga läge här. Jag kör, Macka. Han snurrar in sig där bland bladen. Ja, han träffar i luckan. Fint kast. Jättefint. Ja. Ja, jag förstår det, Åke. Jag tror det också den var bra. Vi håller med här i soffan. Det var ett bra kast, men resultatet blir ju inte alltid bra på bra kast. Det har man ju fått erfara några gånger. Precis som att riktiga skräpkast kan bli gyllene. Hemmaluckor och dylikt. Det finns lite olika namn för olika kickar och sånt för många som... Ja, men precis. Har lite extra tur ofta. Jag har hört att om någon har spelat med Kymen Modig i Uppsala så... Det kan ha varit någon sån jag tänkte på. Ja. Men, tur förtjänar man och allt sånt där. Så att... Speciellt på hemmabanor. Ja, visst. Ja, det finns inget bättre än att ta en hemmalucka. Framförallt att säga det till andra när man har gjort det. Sen så när man är tillräckligt skicklig så heter det ju inte tur längre, utan det är ju flyt. Så är det. Snyggt. Ja, Marcus
väljer forehand. Det känns ju ganska logiskt med tanke på läget som infinner sig. Ja, det där gjorde han riktigt bra. Precis vad paret behövde. För att birdie var ju out of the question därifrån. I alla fall att lägga sig inom rimligt puttavstånd. Sen har de ju möjligtvis en chans ändå. Max Råd frågar här Elias igen. Mm. Men ja, de är båda riktigt duktiga spelare. Och det är klart man måste samarbeta för att nå maximal prestation. Mm. Maximal prestation. Drum. Kul att se ändå att de här grabbarna att de just rådfrågar varandra och ja, de kan ju varandras spel såklart och styrkor och svagheter, men att de, ja, att de ändå låter varandra påverka ens val och sådär, det tyder ju ändå på att de litar på varandra och deras discgolfkunskaper. För trots sin ringa ålder så finns det ju väldigt mycket discgolfkunskap i de här två. Då har vi Emanuel Ringbom då, Max pappa som är och ja, spottar lite helt enkelt och kollar ifall de är OB eller ifall de är safe. Ja, det är viktigt för Elias att veta om hur aggressivt han kan gå och ja, som sagt, det är ett viktigt beslut. För er som inte hörde så sa Max då att den är safe, men det betyder bogey. Elias ser ut att gå en genväg som, ja... 50-50. Det är riktigt 50-50, om ens det. Det ska mycket till för att den där kommer nära korgen. Men jag tror att de var nog rätt inställda på paret därifrån ändå. Tyckte till och med höra Elias nämna någonting om det. Ja, det går att sätta den härifrån, men jag tror nog att de vill säkra upp. Ah, fin approach av Marcus. Inte en birdie polecat eller piranha. Nej, kul. Men en gul disk. Discgolf handlar ju om att vara konsekvent. Och Marcus Källström är ju en av våra mest konsekventa toppresterare. Ni känner säkert till, men det är två VM-silver och vad jag förstår så är det ingen annan icke-amerikan som har presterat bättre på ett VM. Bara en sån sak. Ja, och jag gick ju hyperaggressivt och det hade han ju definitivt råd med, så att ja, bra försök. Men det ligger väl bra där? Mycket fint, Elias. Det är inte så lätt som det ser ut att få den att stanna precis så där vid korgen. På det sättet. Krävs en del teknik och touch. Kan han sätta den? Ja. Helt rätt höjd. Inte alls långt ifrån. Ja, men det är bra kvalitet på discgolfen här i den här hittills åtta första hålen. Så jag är nöjd. Enkel putt. Boom. Vem sa det? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag hoppas att det var Marcus som sa det till sig själv. Det kom en stenhård tap in från Elias. Nu kommer vi då till avslutningen av Front 9. Det är då original 25an. Det här är ju ett fantastiskt hål. Ja, vad ska vi säga? Det nionde signaturhålet hittills. Jag är beredd att hålla med på det. Något sådant. 201 meter, par 4. Huvudmålet är att landa bakom eller framför, hur man vill se det. Dessa buskar på den bortre sidan av dem. Härifrån sett. Kan man landa här så är det alldeles utmärkt. Och det blir ju bara bättre såklart så länge man kommer. Inspelet brukar ofta vara relativt problemfritt. Det kan vara lite svårt att avgöra distansen när man står och kollar på just den här korgen, kan jag tycka. Men det är väl mycket forehandingspel som skippar ut mot korgen. Vi har ju även en OB-gräns som följer vänster i princip hela hålet och även bakom korgen. Man kan väl säga att gör man en kalasdrive så kan man få hålet att se ganska enkelt ut, och misslyckas man med driven då kan det vara riktigt knepigt och
ja, rädda paret ens. Så att allt, inte allt, men mycket handlar om en bra drive på det här hållet. Man kan välja lite olika alternativ. Något flippigt som disken i jobbet, eller så trycker man över något stabilt på en airnice och låter den fejda tillbaka hårt. Så det finns lite olika varianter på kast också. Och Max gick ju lite för tight där och förmodligen kommer väl ut i fairway igen, men distansen är inte riktigt där, så det blir ett tufft inspel. Mm. Elias är sugen. Ja, han gav den en hel del, men orkar inte riktigt kämpa tillbaka. Jag såg den komma lite precis där emot 22-ans fairway, eller ja, vad för oss blir hål nummer 7. 6. 6 tror jag. Det är lätt förvirrande. Man tänker ju bara originalhålen och men nu spelar vi masterslinga. Ja, Åke har väl väldigt svårt att kunna landa på den där sweetaste spotten, men å andra sidan ja, det där är inte i. Det är okej. Men det är svårt att hitta en birdie därifrån. Men det är väl inte superlätt för en vänsterhänt backhand dominant spelare att lägga sig jättebra på birdie position. Får se vad herr Källström kan leverera. Ja, det här är ett kast han säkerligen har gjort lyckat många gånger i sina dagar. Har han ett till i sig? Ser så ut tycker jag. Kanske fejda lite tidigt, men ja. Där ligger man fint. Ja, där kan man ligga lite stökigt i, ja, men då i buskagen där, och även busken där precis framför där han landar. Kan lätt vara i vägen när man tar sig hela vägen ut dit, men ja, man såg att han var inte helt övertygad om att han hade gjort det, ja, att han hade gjort det riktigt bra, för att den kunde lika gärna varit OB eller legat helt obstruerad, men jag tror att när de kommer fram till disken kommer de nog känna att det här har vi bra läge på. Men vi får se. De är ju även ett par som har möjlighet till i princip alla kast som finns. Ja, det är ju en väldigt styrka att jobba med höger- och vänsterhänt par. Och det här är då Max Drive får vi anta. Som Max kastar först på. Det är, ja, det är en bit kvar till korg därifrån. Jag skulle nästan vilja säga att birdie. Ja. Där kunde vi även se när disken landade att det är fortfarande fuktigt i gräset, och man kan väl tänka sig att de ibland kämpar med lite grepp och. Men det kan vara så, det ser ut som Elias liner upp en roller här i alla fall, och det är väl det enda som kan ta honom fram till korg här, känner jag nästan. Ser bra ut. Kanske inte den bästa studsen där från på marken. Och den där är väl OB. Det är roligt att följa när de kör just pargolf, men då får man ju se de här aggressiva sidorna komma fram. Och inte för att då kanske varken Elias eller Max är särskilt passiva spelare i vanliga fall, så det är väldigt kul att liksom då få utlopp för all den här energin som finns. Nej, men som sagt, rollerplayet är ju ganska riskabelt, men det är också det som kan ta dig nära korg från det läget, så att det är som sagt. Det är kul att se dem. Ja, att man vågar ta de här högriskkasten. Där har vi även Marcus säga djungelkast. Och det prasslar till i buskarna. Men det påverkar ju inte kastet. Man ser klappen där borta och den är. Det är ett klapp. Ett birdie-klapp kallar jag det. Riktigt bra gjort av Marcus. Hoppas handen är okej. Okay. Nästan lika graciöst som när Tarsan slänger sig i lianer. Ja, discgolfens Tarsan då får vi börja kalla honom kanske. Ja, tyckte kameramannen stod nära där också. Det ser vi där. Helt rätt. Och också en fin approach. Väl lite längre ifrån än Marcus skulle jag tro, men också fint. Ja, då är det upp till Elias och Max att sätta den här då, skulle jag tro, om de inte vill hamna efter den här matchen. Och Elias går långt. Ja, det är en OB där, va? Mm. Det kändes så.
Och då får vi väl tro att Max inte kommer vara lika aggressiv, utan ja. Ja, jättefint kast. Räcker ju gott och väl där. Verkligen. Ja då, stensäker putt. Och legenderna är återigen i ledningen i den här matchen. Inför den rafflande avslutningen då, back nine. Känner mig sugen att kommentera den stenhårda putten igen. Jag höll mig några sekunder. Ja, det är bra. Ja, det var 9 härliga hål på Järva Disc Golf Park. Och ja, väldigt hög kvalitet på discgolfen och hög kvalitet på banan. Det har varit ja, en härlig stund att och följa då de här två paren i en episk batalj om verkligen Järva Disc Golf Parks. Ja, som ni är lika taggade som vi på se back nine, då är det bara att ses där helt enkelt. Så tack för oss. Jag heter Sebastian Georgiadis och med mig har jag Joel Högsson. Och tillsammans är vi Vegan Hulk Commentary Team.